Vi fortsetter å be. Ja, så kommer vi innenfor deg, Herre, med tomme hender. Du har selv sagt at vi kan ikke ta noe om det ikke blir gitt fra himmelen. Så ber vi at du skal gi. Du som gir villig, Herre. Du som en gang sa bli lys, og så ble det lys. Så ber vi, Herre, at du også skulle si så i dag. Bli lys. Lys i våre hjerter. Lys over oss selv og lys over deg. Amen. Ja, vi skal jo i kveld komme til det første versen i første Mosebok, men innan vi kommer dit skal vi fortsette litt på der vi sluttet i går. En spørsmål som det er litt delade meninger om bland dem som også vil være bibeltro kristna, nemligen hur gammalt är universum? I modern teori så var det ju en Big Bang för 14 miljarder år sedan. Men vi kan bara nämna någonting som tyder på att det inte är så. Månen, den beveger sig 4 centimeter om året från jorden. Och månen kan inte vara närmare jorden än 18 400 kilometer. För då skulle den dras mot jorden och krascha. Då kan man räkna ut att månen kan inte ha funnits mer än max 1,4 miljarder år. Och då är det långt till 14 miljarder. Kometerna, de är ju smutsiga isberg som kretsar kring solen i en elliptisk bana. De går nära solen och så går de ut igen. Och var gång som de kommer nära solen så ångar en del av den här isen bort. De blir mindre. Och många kometer mister så mycket av sin massa när de kommer nära solen att de kan inte vara mer än högst 10 000 år. Det finns en professor som heter Russell. Han tar sin utgångspunkt i Einsteins relativitetsteori. Enligt den så är ju tiden inget fast. Den är en föränderlig storhet. Den påverkas av olika ting. Tiden går alltså inte lika fort på alla ställen. Till exempel på månen så går en klocka långsammare än på jorden. Och det kan förklara varför somliga delar av universet verkar gamla och andra unga. Han avvisar den här professorn att universum har blivit till vid en Big Bang, en tillfällig explosion. För den skapar ju inga välordnade strukturer som vi finner i universum. Utan han utgår från att Gud i skapelseveckan spände ut hela universum. Och han gjorde det med utgångspunkt från jorden och från vår galax. Han hävdar naturligtvis inte att solen och stjärnorna kretsar kring jorden. Men jorden var i centrum för Guds skapelse i hans tanke och handling. När universum blev skapat och utspänt. Och så utgår från att massan fanns då vid nära jorden kan vi säga. Men så spände Gud ut den här massan. Och fördelade det i stjärnor och planeter. Och efterhand så fick det en allt större utsträckning förstås. Men när Gud gjorde det här så gick tiden olika fort på olika ställen när universum utvidgades. På jorden gick tiden långsammare. Men vid universums yttersta gräns gick tiden mycket fort. Men det gick ett dygn på jorden kan det vid universums gräns ha gått miljarder av år. Resultatet av den här skapelsehandlingen blir därför en ung jord på få dagar och ett gammalt universum som är miljarder år. Man räknar att det kommer ljus från stjärnor som är så långt bort så de har behövt så lång tid för att komma hit. Men allt skedde inom de 6 skapelsedagar som Gud skapade. Och Russells tanke, den är ju i överensstämmelse med den bild Bibeln tegnar för oss. För här är jorden i centrum för Guds tanke och handling när han skapar. Och det står att när Gud skapar så sprider eller spänner han ut himlen. Och så kan vi säga att människorna kan sluta att lyssna efter signaler från andra planeter i universum. Från några intelligenta varelser, för det finns icke.
för jorden var centrum för Guds skapelse. Och den dagen människorna på jorden har fyllt syndens bägare, då kommer jorden att brinna, men icke bara jorden, utan hela universum. Det fälls ihop som man viker ihop en utsliten klädnad, står det i Bibeln. Så det är jorden som är centrum i Guds skapelse. En liten, liten planet i utkanten av Mälkevägen. Har det då varit en världsomspännande syndaflod? Evolutionsteorin den förutsätter att jordens historia den har varit förhållandevis likartad hela tiden. Inga stora katastrofer, inga grundläggande förändringar av de yttre förhållandena eller livsbetingelserna. Det är så man tolkar sedimentlager och fossil. De har bildat långsamt under miljoner av år. Mycket tyder ju istället på att de bildades plötsligt vid en världsomspännande översvämningskatastrof som på ett avgörande sätt ändrade de yttre livsförhållandena på jorden. Man hittar ju koraller uppe på alptopparna. De har alltså varit havsbotten en gång. Man hittar tropiska växter i Antarktis. Jorden har inte sett ut som den ser ut idag. Den var helt annorlunda innan syndafloden. Och man hittar sedimentlager som man räknar är miljarder år gamla. Och så står det förstenade trädstammar genom hela lagren. Alltså har de här lagren bildats samtidigt, annars skulle ju trädstammarna ha ruttnat. Och bland alla världens naturfolk har man funnit syndaflodsberättelser. Hos kineser, hos perser, hos japaner, indier, burmeser, hos samerna här i Skandinavien, aboriginer i Australien, polynesier på Hawaii, indianer i Amazonas. 200 syndaflodsberättelser har registrerats i olika kulturer på jorden. De varierar naturligt lite på detaljplanet efter så lång tid. Men i flertalet finns det med att den här floden den orsakades av människans egen ondska. Och den utrotade allt på jorden. Bara en familj överlevde. Och familjen var varnad på förhand och den blev räddad i en ark. Och många har med att det också just var 8 personer som blev räddade i den här arken. Och vi vet ju att kineser de skriver med tein. Tein som betyder noe. Och teinet för skip. Det är sammansatt av 3 tein. Och det första teinet det betyder 8. Och det andra personer. Och det tredje behållare. Det är alltså Noas ark som det visas till. Och redan hos assyrierna i deras sägenhistoria kan vi läsa att där står det om syndafloden. Men hur är det i kristenheten? Redan när jag var ung och gick på en kristen folkhögskola i min ungdom, då fick jag lära mig att syndafloden den var en lokal översvämmelse i Mittöstern, ingenting annat. Det man kan veta om Gud, det ligger öppet för de läste vi igår. Gud har uppenbarat det för dem. Varför får man då lära sig att det har varit en evolution istället för en skapelse i skolor och överallt i vårt samhälle? Jo, för man vill icke att Gud ska finnas. Icke den Gud som har all makt, en Gud som vi är ansvariga för. Vi ska göra regnskap för vårt liv. Och så läste vi igår att det står att alla som förnekar Gud, de är utan undskyldning. Det finns icke förmildrande omständigheter utan undskyldning. För hela skapelsen talar om Gud. När de ville vara visa så blev de dårar. Och så dyrkar de skapelsen istället för skaparen, han som är högt lovad i evighet. Amen. Vi talade ju igår om storheten i skapelsen, om kosmos. Vi ska säga något om litenheten också. Det vi kallar för mikrokosmos. En enda cell i vår kropp
som är så liten så vi ser den inte med blotta ögat, den har miljarder delar. DNA i cellen, den rymmer så mycket information som skulle fylla 1000 böcker med 1000 sidor vardera i en liten cell som är så liten så du ser den icke med ögat. Ingen mänsklig uppfinnelse finns i närheten av detta. Och cellen är som en kemisk fabrik med miljoner av arbetare. Varför kan man då tänka att det har varit en evolution? Ja, det finns ju en viss utveckling, om vi får säga det så, inom arter. Vi vet ju, det finns ju små hundar som man nästan kan bada i en tekopp, och det finns stora hundar. Men likväl är de ju hundar. De blir inte en annan art för att de blir större eller mindre. Det har inte skett någonting nytt. Det är bara att man har avlat på vissa egenskaper så de har fått överhand. Men vi kommer tillbaka till det lite. Men Gud skapade med en så stor genetisk variation. Vi sa ju igår att det skulle funnits mellanformer. Det som Darwin såg som ett stort problem. Men han antog med stor säkerhet att de ska man hitta. Nu har man grävt fram kanske 200 miljoner fossil. Och ingen enda mellanform. Kanske har ni hört om sådana. De som går i skolan har läst kanske om Lucy. Hon tillhör de så kallade sydaporna. Hon är en apa, ingen mellanform. Men så fort man finner ett gammalt skelett så vill man se att det är någonting mitt emellan apa och människa. I samma avlagringar där man fann den här Lucys gamla ben, där fann man fotspår av människa. Hur förklarar man det? Det skulle inte finnas några människor då. Jo, det fanns förstås apor som hade människofötter. Och så hade man löst den frågan. Så går det till när man bevisar utvecklingsläran. Och vi har ju hört talas om neandertalare som man också velat ha som en mellanform. Inte riktiga människor. Men de är människor. Om det gick en neandertalare på gatan här i Nohemsund så skulle ingen vända sig om den var klädd som vi andra är. Den skulle inte avvika något särskilt från de övriga. Vetenskapen, den kan vara god och den kan vara ond. Det beror på vem som får styra den. Och nu hjälper det inte om man skulle säga att man hittade 10 eller 50 mellanformer. För det kan ju vara missbildade individer av sjukdom eller annat. Man måste hitta tusentals. Den dagen man gör det så kan man bevisa att det har funnits en evolution. Men de finns icke. Alltså har det icke funnits några mellanformer. Det har icke funnits någon evolution. Det är så enkel logik. Dessutom skulle det finnas tusentals nu levande mellanformer som var på väg till en ny. Med halvt utvecklade nya organ som ingen av oss har och så vidare. De finns heller icke. Men vi ska göra ett tankeexperiment. För att bevisa, ska vi säga, utvecklingsteorin så har man ju tagit till årmiljoner. Hur lång tid tar det att slumpmässigt ordna ett mirakel? Om en apa slumpmässigt slår på tangenterna på en skrivmaskin så skulle den till slut kommit att ha skrivit Shakespeares samlade verk. Visst skulle den. Det låter väl troligt. Tills man gör en sannolikhetsberäkning. Den man som heter Anders Gärdeborn som har gjort så, men han har förbättrat möjligheterna lite. Han räknar inte en apa. Han räknar 1 miljard apor. Och de skriver snabbt. De slår 1 miljard nedslag i sekunden. Och de behöver inte skriva Shakespeares samlade verk. De behöver bara skriva en linje. Att vara eller icke vara. Hur lång tid tar det tills de här 1 miljarderna aporna har lyckats få ihop den lilla linjen? Hur tror ni? Det borde väl gå rätt så snabbt. Borde det inte det? Det tar faktiskt 600 miljarder år
innan de lyckas få till den lilla linjen. Ett enda människa består av miljarder delar. Och människets DNA rymmer information som motsvarar 40 hyllmeter med böcker. Inte bara en linje. Hur lång tid skulle det slumpmässigt ta att sätta ihop det på rätt sätt? Då har man tagit till alldeles för lite. Då kommer man inte långt med några årmiljarder. Så brukar man ju tala om mutationer. Vi får säga något om dem också. Mutationer, det är ju felkopieringar i DNA. De brukar inte tillföra någonting nytt. Det blir bara att det fattas någonting. Någonting som försvinner. Det är ungefär som när vi avlar på dyr. Jag hade en mälkekue på 1970-talet. De mälkade kuer ungefär 6 000 kilo mälk om året. Idag mälkar de ungefär 12 000 kilo. Vad är det som har hänt? Jo, vi har ju avlat på de dyr som ger mycket mjölk. Men vad har hänt så? Om vi nu ville gå tillbaka till de kuerna som var på 1970, så kan vi inte det. Vi har förlorat genetiskt material. Vi har snävat in det bara på vissa saker. Så vi har tappat en massa. Det är för det vi har genbanker, så vi ska kunna starta från begynnelse igen om det behövs. Så det går inte en utveckling framåt egentligen, även när det synes det. Så kan vi säga att utvecklingen ändå i stort neråt. Vi tappar genetiskt material. Det blir fattigare och fattigare. Inte rikare och rikare. Jag sa ju att mutationer är en genetisk defekt. Det finns några undantag. Virus och bakterier och vissa celler i vårt immunförsvar. Där tycks mutationerna ingå i en förprogrammerad överlevnadsstrategi. Men det gäller andra mutationer är de nästan undantagslöst nedbrytande. Även om det finns några som inte är det, så tillför de inte någon ny generation information. Men eftersom det är så överväldigande många som är nedbrytande, så går utvecklingen ändå neråt. Den går inte uppåt mot högre plan, för den nedbrytande dominerar. Skadliga mutationer som förs vidare till kommande generationer. Så mänskligheten och skapelsen, den går inte framåt. Den stod på topp när Gud skapade. Och sen är det en degeneration hela tiden fram till tidens slut. Men vi ser så i tredje kapitlet i första Mosebok att synden kom in i världen. Så nu ser vi inte bara Guds skapelse när vi ser den här världen. Nu ser vi också Satans avtryck i skapelsen. Sorg, vrede, avundsjuka. Det drabbade inte bara människan, det drabbade djuren också. Men det lämnar vi till, vi kommer till det tredje kapitlet. Skapelseberättelsen, vem är den till? Jo, den är ju till oss. Den är som ett brev från Gud eller ett testamente till mänskligheten som Mose har skrivit. Och Mose, han levde ju ungefär 1500 år före Kristus. Och vem är huvudpersonen här och i Bibeln? Jo, det är ju Gud. Gud gjorde, Gud skapade, Gud talade. Det är hela tiden Gud som står bak det som sker och händer här i skapelsen. Det ord som användes här är Elohim. Och det talar om Gud som upphöjd. Det är ett ord som markerar avståndet mellan skapelsen och skaparen. Gud är högt upphöjd över allt som är skapat. När nu Gud berättar det här kan vi säga som Börje Knutsen, att det är som när en bäste far tar sitt barnbarn i fanget. Och så säger han att nu ska jag berätta hur jag skapade allt. Och det gör han det med slika ord som barnbarnet bäst kan förstå. Så skulle du se dig som ett
barnebarn som sitter på Guds fang. Och så berättar han som en bästa far för dig. Och han berättar till människor i alla tider och kulturer, oavhängiga av vetenskap, så de ska förstå det. Och så får Gud använda ett naturligt världensbild som vi gör när vi ser att solen går upp och solen går ner. Så är det ingen som anklagar oss för ovetenskaplighet. Vi använder ju bara en enkel beskrivelse som alla skönner. Och slik är det med skapelseberättelsen i Bibeln. Och då ska vi äntligen slå upp den första versen. I begynnelsen skapte Gud himmelen och jorden. När Gud skapar så är ju början, kan vi säga, ett faktum. Han skapar också tiden. Men Gud, han är från evighet. Allt har en begynnelse, det är naturligt för oss, vi som lever i tiden. När jag var liten så gick jag till min far och så spurde jag, när blev Gud till? För jag tänker att han måste ju också bli till. Nej, han har alltid varit till. Det här är tiden som allt har blivit till någon gång, icke Gud. Den här första versen, den handlar ju om att Gud skapade, kan vi säga. Men jag ville egentligen tänka att det är icke huvudpoängen. Den är någonting annat. Det börjar ju med en preposition som på hebreiska kan ha fler betydelse. Den kan betyda både i och till och genom. Och begynnelsen, vad är det för någonting? Jo, det är början. Men det är något mycket mer. Det som översatt med begynnelse kan också översättas det totala, huvud och förstfött. Blev ni klokare? I begynnelsen, det var början. Men det var något mer. Den här första versen i Bibeln, den handlar om Jesus nämligen. För det står ju i Johannes uppenbaring att Jesus säger, jag är A och O, jag är begynnelsen och änden. Så kan vi säga att allt är skapat i Kristus, i begynnelsen. Det är skapat till Kristus och det är skapat genom Kristus. För han är också begynnelsen. Så finns Jesus i de här första orden i första Mosebok. Är jag ute och reser när jag säger det här? Då ska vi läsa i Kolosserbrevet 1 och 15. Han är ett bild av den usynlige Gud, den förstfödde framför en världsskapning. För i ham är allt blivit skapt, i himmelen och på jorden, det synliga och usynliga. Enten det är troner eller herredöme eller makter eller myndigheter. Allt är skapt ved ham och till ham. Det är som en utläggelse av första versen i första Mosebok. Skapa. Det används bara med Gud som subjekt. Det är bara Gud som kan skapa. Det används inte när man använder redskap eller andra saker att göra av. Eller andra förutsättningar. Ändå är det inte alltid som det är en skapelse av intet. Även om det ofta är det. Men det är något nytt som kommer till. Något som lika finns förutsättningar för. Gud, han har skapat allt. Det finns icke något som icke är skapat av Gud. Och så läser vi uppenbaringen. Värdig är du vår Herre och Gud till att få lovprisningen och äran och makten. För du har skapat alla ting och på grund av din vilje blir det till och blir skapat. Av intet skapte Gud. Jag tror det var lätt. Det var enkelt. Det har någon sagt att den Guds kraft som frälser ett människa, den kraften må vara mycket större
än den med vilken Gud skapte himmel och jord. Gud skapte ur intet. Men när Gud ska rädda ett människa, då gör han en långt svårare gärning. Det är mycket lättare att skapa gott ur intet än nyskapa något gott ur en fallen och fördärvad mänsklighet. Det finns ju i grundtexten olika ord för Gud. Vi går inte in så mycket på det här. Men alla namn som står och talar ju om Noah om honom. Det som står här är, som jag sa, det talar om Gud som höjt över skapelsen. Skriften förklarar, den ber inte om undskyldning. Herren har ställt sin trone i himmelen. Hans kungavälde, det omfattar allt. Han ber icke någon om lov. Det finns ingen gränse för hans välde. Det finns icke något skapt eller någon aktivitet som faller utan för hans spiras räckvidd. Alla levande varelser, allt skapt och alla händelser i historien, de är hans. Han gör allt han vill enligt sin vilja och sitt beslut. Han dödar, han gör levande. Han ger lycka, han skapar olyckan. Ingen kan stå ham emot. Ingen kan säga till ham, vad är det du gör? Hans plan, den består för evigt. Hans hjärtas tankar från släkte till släkte. Ingen vishet, inte ett förstånd, inte ett råd förmår Noe mot Gud. Hans välde är ett evigt välde. Hans rike varar från släkt till släkt. Det blir inget maktskifte. Och hans ämbete kommer ingen annan någonsin att överta. Han kommer alltid att vara den Herre vi måste komma överens med. Första versen är ju en kort skapelseberättelse. Det kunde ju varit slut där. Men Gud ville vi skulle veta lite mer. Men han ger icke en vetenskaplig avhandling åt oss. Men han vill, som jag sa, ta oss i sin fang och berätta som för små barn. Och så berättar han hur han gjorde när han skapade. Med så enkla ord att människor i alla tider och bland alla folk från olika förutsättningar ska kunna hänga med. I den andra versen läste vi att jorden var öde och tom. Det var mörker över det stora dyp och Guds ande svävade över vattnet. Det var öde och mörkt. Det känns kusligt. Bara vatten och mörker. Inte ett lys. Icke förutsättning till liv. Vi tänker ju mörker som, det är ju frånvaro av ljus kan vi säga. Men det fanns inget lys som mörkret kunde liksom vara frånvarande från. Det är bara tomhet. Lys, det är ju partiklar, det är energi. Men mörker, det är egentligen ingenting. Det är bara avsaknad av ljus. Men Guds ond svävade över vattnet och så var det ändå icke sluten. Och så ropar Gud ut i mörkret, bli lys. Och det blev lys. Världen blev till genom Guds ord, läser vi i Hebreerbrevet. Ett ord från Gud, det är inte bara ett ord. För det skapar det det säger. Och det blev lys. Det var mörk och kaos, precis som det är i många människors liv. Ett liv utan mening och utan mål. Men så kan Gud ropa in i ett människa, bli lys. In i det hedniska kaoset. Han ropar lyset in hos människor som bara tror de är resultat av slumpen eller evolutionen av tillfälligheter på väg från ingenstans till ingenstans. Det är märkligt när vi kan se det här. Vi vet hur det var för Saulus på vägen till Damaskus. När ropet ljöd, när lyset kom i hans liv, då såg han sig själv.
men han såg också han som är lyset. Så kan människor som inte vet något varför de är, så kan de få se att de har en Gud. Att vi är skapade av hans vilja till han, får leva med han. Så finns det många människor som i ett sekund får se lyset, likt Paulus på vägen till Damaskus. I ett sekund så ser man helt annorlunda. Paulus, han trodde ju ändå på en Gud. Så kan det vara människor som har sett sig själv. De har gett upp allt hopp i mörkret. Och så plötsligt så kommer Guds ord bli lys. Och så lyser lyset upp i hjärtat. Det finns hopp för mig. Det finns frälse för mig. Det kan vara som jag hörde en jänta sa när lyset gick upp. Jag har ju hört och jag har hört. Men jag har aldrig hört. Och så säger Gud, bli lys. Och så kommer lyset in i hjärtat. Gud såg att lyset var gott och så skilde han lyset från mörket. Och Gud kallade lyset dag och mörket för natt. Och det blev afton och det blev morgon den tredje dagen. Och nu börjar det bli lite besvärligt, eller hur? Hur kan det bli dag och natt när det icke finnes sol och måne? Och afton och morgon när icke solen finnes? Då ska vi då huska att Gud han berättar det vi behöver veta. Det som vi icke behöver ha reda på, vi behöver liksom ha reda på poängen. Det som när Jesus berättar liknelse så har han en poäng med det. Han berättar ju om en man som hade två söner. Jaha, vad heter de för någonting? Ja, det säger han icke. Det ligger liksom utanför poänget. Och så är det också när Gud berättar här. Han berättar inte allt. Han berättar det vi behöver veta. Och så vill han kanske veta om vi fattar poängen med skapelseberättelsen när vi är färdiga. Och så ska vi läsa den 6-8 versen. Och Gud sa, lade det bli en välving mitt i vannene. Den ska skilja vann från vann. Och Gud gjorde välvingen. Och skilte vannet som är under välvingen från vannet som är över välvingen. Och det blev slik. Gud kallte välvingen himmel. Och det blev afton och det blev morgon andra dagen. Gud gör en välving som skiljer vann från vann. Det håller vattnet som är över jorden uppe. Lite som det är idag kanske. Vi har moln som är uppe, men jag tror att det var långt mer än så. Jag tror att det var som ett däcke av vann över hela jorden. Jag tror det är därför man kan hitta tropiska växter i Antarktis. Hela jorden var som ett drivhus innan syndafloden. Det står ju att det gick en dimma som gick upp och vattnade i egen Edens hage. Det står inte att det regnade där. Så då vill jag tänka att det regnade icke på jorden förrän vid syndafloden. Men det står det ju inte särskilt om. Här står det i alla fall inte att Gud skapade med samma ord som i första versen. Var det står det i den svenska folkbibeln, eller la det bli. Gud gör nämligen icke något som det icke finns förutsättningar för. Han ger det bara en ny funktion. Han använder bara de förutsättningar han redan har lagt ner i det. Så nu är det vann på jorden och det är vann över jorden. Och så fortsätter vi på vers 9. Och Gud sa, la vannet under himlen samlas på ett städ och la det törre land komma till syne. Och det blev slik. Och Gud kallte det törre land jord och vannet som var samlat kallt han hav. Och Gud såg att det var gott. Och Gud sa, jorden skall la gräs spira fram och plante som sår sig och fruktträ som bär frukt med frö i på jorden. Vätt efter sitt slag och det blev slik. Jorden
låt gress gå fram, plante som sår sig, vett efter sitt slag, och träd som bär frukt med frö i, vett efter sitt slag. Och Gud så att det var gott, och det blev aften, och det blev morgon, tredje dagen. Jorden skulle frambringa. Gud har satt ett skilje mellan vann och vann. Det blir fruktbärande träd och ört efter sina slag på jorden. Det står inte heller att han skapte, han lät det spira fram. Gud gör det med sitt ord. Och så blev det igen afton och morgon. Det var tredje dagen. Och så märker vi som på Jesu tid att dygnet det börjar med afton. Inte som hos oss med morgon. Och Gud sa, la det bli lys på himmelvälvingen. Till att skille mellan dagen och natten. Det ska vara till tegn som fastsätter tider och dagar och år. Och det ska vara till lys på himmelvälvingen och lys över jorden. Och det blir slik. Och Gud gjorde det två stora lys, det största till råde över dagen, det mindre till råde över natten och stjärnorna. Gud satte den på himmelvälvingen till att lysa över jorden, till att råda om dagen och om natten, och till att skilja lyset från mörket. Och Gud så att det var gott, och det blev afton, och det blev morgon, den fjärde dagen. Så gjorde Gud lys på himmelvälvingen som skiljer dag från natt, fastställer dagar och år. De två stora lysen, visst är det märkligt. Varför står det inte solen och månen? Kanske är det också det som Börje Knutsen säger. Att den tid som Moses skrev det här, vad hade då hänt? Jo, då hade hedendomen brett ut sig över jorden. Solen och månen, de dyrkade som gudar. För Moses hade skrivit att Gud skapade solen och månen, hade han skrivit att Gud skapade en avgud. Men nu blev avguden reducerad till en stor lampa, kan vi säga. På den tiden hade ju var dag en gud som regerade över den. Söndagen, det var ju solens dag. Och måndagen, det var månens dag. Tisdagen, det var Tyrs dag, det var krigsguden. Onsdagen var den enögde Odins dag, och torsdagen, då tänker vi på Thor här i Norden, Oskans gud. Och fredag, det var Frejas dag. Och lördag, den som man knappt vågar nämna, nämligen döden, hel döden och dödsrikets dag. Gudsnamnen är ju lite olika hos babyloniska hedningar och nordiska, men gudamakterna de samma. Det var ett virvar av viljor för människorna. De skulle balansera emellan många gudar. Så är det med hedningarnas gudar. Så har vi också rester av avguderiet kvar. Tänker vi nämna de här avgudarna var vecka. Från den tiden har vi kvar mer. Jag vet ni, jag tror ni har mer kvar. Vi har något kvar i Sveriges alla byar. En gud från Babel, nämligen Asklepion, slangeguden, har ni sett den? Utanför de flesta apotek sitter det en stav med en slange som slingrar sig. Det är Asklepion, slangeguden, läkekonstens gud, som vi fortfarande har som symbol på 2000-talet. Visst är det lite märkligt. Mose, han berättar sensationellt i allt detta virvar av avgudar att det finns bara en gud som har skapat allt. Jag tror att det var lika omodernt att tro det på den tiden Mose skrev det som det är idag. Och där tror jag vi ska pausa, för så kommer vi till det nästa. Nej. Låt oss göra människa i vårt bilde. Och det tar vi vid nästa. Vi ber. Ja, Herre, vi tackar att du har talat om det vi behöver veta.
Du tillfredsställer inte vår nyfikenhet i allt, men du har talat om allt som vi behöver veta. Och så tackar vi, Herre, för det ljus du ger oss. Amen.